Att de kriminella som finns i toppen på nätverk och medlemsbaserade gäng, de har två kriterier för sitt liv. Och det är att tjäna pengar, och tjäna pengar där risken är så liten som möjligt att åka fast. Och då hittar man olika områden där man kan tjäna pengar som då inte är lagliga. Och svartjobb är ett av de områdena som man tjänar rätt mycket pengar på. Så det är viktigt att angripa? Det är oerhört viktigt, men där är det så också att det är inte bara polisen som ska jobba med det, utan där har vi en lång rad andra som ska jobba.